Tjena upp och välkomna till ett avsnitt av Topp 3 mål ifrån det svenska FIFA-communityt. Och ni var verkligen duktiga på att gilla förra videoklippet, så se till att lämna en like om ni vill se mer såna här videos. Och se till att skicka in era snyggaste mål. Helst ska de vara inspelade med något recording-program så här, så att det blir någorlunda kvalitet på dem i alla fall. Men skicka in dem till antingen till Tropsy på Facebook, eller så kan ni kontakta mig på Twitter, bara så löser vi något. Men nu går vi in i det här avsnittet, Topp 3 mål. Vi börjar det här avsnittets topp 3 med mål från Barrebosa, som fullständigt skickar upp sin motståndare på läktaren när han skillar i straffmålet. Vi ser att han har två mål inskickade. Vi har först det här där han bara kollar en spelare, men här går han fullständigt loss. Och ja, jag kan inte beskriva det. Riktigt snyggt av Barrebosa. Självklart vore det inte en veckans topp 3 utan ett mål från mig, Cactify, och det är bara att njuta. Vilken jävla kung han är, vilken jävla mål han gör. Wow. Och på första plats har vi det sjukaste målet hittills. Kanske inte snyggaste, men det sjukaste FIFA kommer dra till. Från egen plan, Alva. What? Jo, det sjukaste målet jag någonsin har gjort. Så där, det var det här avsnittet med topp 3 mål. Och glöm inte att kolla in alla de som var med i videon. Och glöm inte heller att checka in hemsidan tropse.com för att säkra din biljett till Nordens största FIFA-turnering. Så får ni ha det så bra, syns i nästa video. Ha det!